Hej hej och välkomna till Speedrunners med mig Figgen och The Jinx Broski och Mr. Dirty Lobster. The Dirty Lobster, Lobster. Yes. Jag säger vi kör första banan och så går vi neråt helt enkelt. Absolut, ja. Det blir bra. Jag är kyckling. Jag är älgen eller renen. Och jag är något eldhuvud. Och jag är the one and only shark boy. The shark boy, the dirty lobster shark boy. Det kan väl bli Batman shark repellent. No! Okej, nu så. Okej, vi har lite monster. Nu är det lätta tracks. Det är inga monster. Det är inga monster, ja. Nej, inga då, det här är... Monster? Nej, Ivar, satan. Nej! Oh. Nej! Attans, banane! Okej, okay, vem är det? Vem kastar den där? Det var det! Åh oh, nej, kom tillbaka! Ja, men vad gör du, människa? Nej. Nej, jag vill hänga med. Oh. Det var en. Jag är ute. Nej, jag kollar på i hajen! Jävla jävel! Kom igen, kycklingen! Jag ska väl ha spryk! Nej! Oh, nej. Missa där! Oh. Nej, nere i! Åh, oh, snyggt! Snyggt! Nu är det spännande här, alltså. Smaka på den! Oh. Nej! Hörru du, hörru! Oh. Framför oss säger vi Mr. Dirty Lobster mot The Jinx. The Jinx har just nu ledningen. Åh, vilken rafflande match. Kom igen då, Speedrunners 2014. Akta lådorna, ducka. Fortare då, kom igen gud. Nej. Kom igen gud, sa du där. I helskott. Gratulerar, en vinst till The Jinx. Nej, men ni kan inte börja bara sådär. Kan ni inte säga 3-2-1 först? Aj. Nej då, det här är brutalt. Vi bara kör här. Ja, men, no mercy. Nej, det var ju stängt där. Darn bananas. Oh nej. Vad är det? Nej. Yes, det brukar. Ja, den var snygg. Ah, ja. Smaka på lådorna. Nej, jag vill inte ha dem. Du också. Vad gjorde jag där? Nej, det vet ingen. Ah, kom igen nu då. Okej, nu. Nej, jag vände fel. Kom igen. Tarsan. Aj, buff. Buff. Vem är Pippi? Det är jag, Pippi. Pippi. Fan. Nej, mellan dig och mig nu. Nej, det kommer ta mig. Oh shit. Okej, det här. Nu sa vi. Gosh darn it, bananas. Vad händer? Sådär. Nej, du ska inte upp där. Du ska inte stänga det där. Du ska inte... Jo! Åh, vad snyggt! Vad så? Underbart. Åh. Nu var vi över det här. Fortare. Har du en gång så vinner du. Åh, det där var tajt. Det är riktigt tajt. Oj. Och stanna. Nej! Gud, mellan dig och mig nu, bro. Åh, snygg här av älgen. Åh, det här var litet. Mindre snyggt av älgen. Åh, jädrar! Nu är det tajtare än en gammal häst. Det är boost. Jag vet inte vad jag vill säga med det här, men... Jädrar, snyggt där med hästen. Hoppa! Gangnam style. Yes! Snyggt, Boski. Mus. Det var tight var det. Men hörni, vänta lite. Nej! Nej, jag väntade. Kom igen. Varför väntar du? Nej, jag tryckte fel. Det är så jädra fel alltså. Igen. Nej, bort. Nej, så jädra fan. Ja, men det en jävla äpplet och päronet, helvete. Åh nej. Inget bra. Kom igen, det är jag som ska ha det nu. Det är jag. Det är bara jag. Come on, shark boy! Åh nej. Yes! Alltså, okej, nu ska jag vara lite jävla här. Nu är min tur. Ah, men du! kom tillbaka, kyckling. Nej! Fan också! Nej, kolla på fel gubbe igen! Herre. Inte mig väl? Jo, jag kollade på dig ett tag. Nej, men safles! Sluta nu! Jag trodde det är mig alltså. Nej, det var... Nej, bort. Ja! Nej! Alltså, hur kan jag se fel på en kyckling och en haj, undrar jag? Ja, men de är släkt där, de djuren faktiskt. Jo, ain't we all, så att
Är du död också, Figgen? Ja, om jag är. Alltså, nu hoppas jag ju på hajen här så att jag får en chans till att visa vad jag faktiskt går för. Jag ska inte åt honom vidare. Jo då, han kommer här. Kom igen, Dirty! Mm. Show me the lobster! Rock lobster! Ta dem där! Iraq lobster? Nej, snyggt! Nej, snyggt där. Ja, bra spelat alla. Broski! Bra skor! Inte dålig förlorare, inte alls. Aldrig. Jag är ingen förlorare. Jag är en jättebra förlorare, ska ni veta alltså. Åh, yeah. Nej! Is that, mother? Asså, Broski! Åh, kan du vara kyckling? Är jag död? Nej! Okej, Figgen, nu är det du och jag. Nej, så tar jag den för tidigt som flickan så. Hoppsan. Här är lite förhinder. Nej, nej. Kom igen, Figgen! Kom igen nu då. Jag ska bara hålla koll på min egen jävla gubbe och på den där jävla älgen. Snyggt bra momentum där. Nej, nej, nej. Nej, nej, jag missar. In i väggen. Nej, rätt i huvudet på mig själv! Okej, nu. Det är tajt där alltså. Oj, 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 Figgen. Never mind. Bra, bra, bra. Nej, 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 nej! Wow! Fan, visst är den där då? Nej, aj. Det är där. Aj. Oh, det är så jämnt. Ah, skunkhår. All right. Nej, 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 nej. Yes! Aj, det där var väldigt bra gjort. Det där var tajt bara. Fel håll. Fel hål. Kyckling! Nej, men så, alltså du på den! Ajajaja, mamma mia! Nej, nej! Det är du Håkan Juholt, det är så jag brukar säga. Nej! Oj, du typ fastnade vid kanten. Åh, håll dig bort då! Nej, gumman för fan! Kom igen, Dolph! Men, varför? Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Nej, nej! Va? The lobster. Jäklar vad tajt. Oh shit. Hur tänkte de där? Nej men nej. Ja men jo då. Det går inte att göra så. Jo då. Vi får göra vad vi vill. Det här är absolut. Inga regler här. Det är bara så här. Det är bara kärlek som gäller det. Nej, fel håll. Håller jag på med. Kom igen. Jag vill inte sluta igen. Skjuta där, jag fattar din som flickar. Kom igen, Figgen, du tar det. Kom igen, Sharkboy. Jag håller på mig själv, vet du. Åh, snyggt. Jag gillar att din gubbe flaxar med händerna när han hoppar också. It's Mr. White. Han påminner ju lite om Heisenberg, faktiskt. Ja, faktiskt. Nej, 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 nej. Oj, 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 Sharkboy, kom igen. Skjuta fram bara. Snyggt, snyggt, Figgen. Åh, men det hjälper inte mig! Ah, otur! Sharkboy! Det där fisk, helt enkelt. Nej! Oh, den där var elak. Nej, men han är fel. Nej! Nej. Sorry. Nej, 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 nej! Åh, men skumhård! Ja, det säger jag med. Dubbel bemärkelse. Nej, nej, bort! Nej! Ja, nu hejar vi på Broski. Yes. Som måste vinna för att jag ska få en till chans. Det fixar vi. Oh, oh shit, jag har två vinster. Vad är ro? Pressure. Nej, du har en jävla hook har du också. I have the hook. You are the hook. I have the hook. Oj, oj, oj. Aj, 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 buff. Vilken återhämtning. Oj. Och vill liksom inte springa lite före för på grund av hooken liksom. Eller hur? Jag måste hålla mig lite. Ja, då. Yes! Hey, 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 Bruce! Åh, vad snyggt. Det kändes så hopplöst. Ah, ja. Bruce, you won. Dirty Lobster, one. Jinx, zero. Figgen, zero.